Och i Göteborg hittar vi den här killen, Borg. Välkommen hit. Yes, tack så mycket. Berätta, var kommer du ifrån? Jag är från Nigeria egentligen. Mm. Jag flyttade för typ 3 år sedan, tror jag. I 2012. Hur gammal är du till att börja med? Jag är 15. Du är bara 15 år? Vad är din story? Hur kom du hit? Alltså, det är typ så här... När jag föddes så var det så att mina föräldrar var fortfarande i skolan. Så jag fick bo hos min pappas syster. Och sen efter flyttade min pappa hit. Och så bestämde vi att jag skulle bo hos honom. Och typ så när jag kom hit, alltså han var typ så här en helt annorlunda person liksom. Han var inte den pappa jag kände. Han slog mig lite och så. Ja, vilken vilken story det har varit. Vad händer då? Så då flyttade ni... Nu bor jag i ett familjehem här i Hisingen liksom. Okej. Okay. Vi bestämde att jag skulle komma till Sverige. Det gick inte som jag hade tänkt liksom. Men, alltså jag har bara lärt mig en sak att man är typ så här ensam i livet. Och så man ska man typ så här... Så man kämpar ensam liksom. Det kommer inte alltid finnas någon där. Så... Det är inte alltid varit så lätt, men jag typ så här klarar mig ändå liksom. Vi skulle gärna vilja höra dig sjunga. Yes. Har du valt någon låt att sjunga för oss? Ja. Jag valde Alcoholic av Common Kings. Varsågod. You're the chaser to my crown roll, yo. Body like a cold bottle. Baby girl, I love your flavor. You're the rockstar after Diego. Sudden comfort when I need to be held. So I'm in love with you, girl. Cause I'm so drunk of your love, girl. I'm buzzing and I can't get enough of your loving. Sipping you down, girl. I love it, yeah, yeah, yeah. You're the reason I'm an alcoholic. Välkommen till Sverige! Välkommen till Idol! Vi behöver dig! Du är en stjärna! Wow! Och 15 år sa du! Vilken resa du kommer ha med dig! Helt otroligt! Kom hit! Kom! Det är klart du ska gå vidare med. Ja, det är löjligt för dig. Du är en stjärna! Du har en sån jävla talang! Fantastiskt! Jag fick gåshud! På riktigt, det är vi gåshud! Välkommen till Snut och Dricka! Det kommer gå bra för dig, hörru, fina vänner. Det kommer gå bra för dig. Det är bara början. Nu kommer allt hända. Tack. Men nu börjar jag gråta också. Kom hit, ge mig en kram! Nu börjar jag gråta också. Du var jätteduktig. Gråt inte! Tack så jättemycket. Vi ses på Snut och Dricka! Nej, men alltså, jag tror det var ett skämt när han drog igång. Det här kan inte vara sant. Han, när han blåste på... Shit, vilken häftig kille. Det här var ett moment i Idol. Ja! Det här känns helt jävla sjukt. Alltså, fan, det är sant. Ja! Borg kommer till Stockholm. See you there. Ja, vi säger grattis till Borg som vi träffar nästa gång på Slutaudition.